3 handelsdagar in i krigsutbrottet där hopp om återhämtning blandas med ett historiskt ras. Idag lyfter vi blicken och snackar både räntor och krediter. Det här är Börslunch. Det är onsdag den 4 mars. Stockholmsbörsen tickar på starkt uppåt. Öppnade upp 1,5% och då var jag förvånad. Nu är den upp 1,25 breda index. Nu är jag ännu mer förvånad. Glad är jag också för jag har Madeleine Almqvist från Case bredvid mig tillsammans med Micke Levin Formue förstås. Allmän marknadskänsla så här 3 dagar in i den nya världsbilden. Ja, men lite knepigt sådär. Det gäller att hålla tungan rätt i mun och ha örat mot rälsen. Så vi får se vad det tar vägen. Ja, ska vi göra i många olika tillgångsslag. Förlåt. Och 29 av 30 storbolag stiger. Micke, vad säger du om de här rörelserna vi ser? Inte så konstigt kanske, det är väl en klyscha att säga en sån sak, men med lite högre volatilitet och liksom dramatiska rubriker som svänger från en timme till en annan, så ja, efter 2 rejäla nedåtdagar så kanske det var dags för lite återhämtning. Det är volatiliteten som ligger bakom. Apropå volatilitet, att Korea var ner som mest 12% eller vad det var i natt. Det bäddar alltså för liksom extra svung i uppgången också. Jag vill väl inte uttala mig om hur Korea kommer gå imorgon, men när vi har liksom hög volatilitet på marknaden då får man ju de här stora rörelserna. Så att när det är plus 6 dagar eller minus 6 dagar, de är oftast klustrade liksom ganska tätt tillsammans. Och det gör ju att miljön som sådan är ju utmanande om du har ett kortsiktigt perspektiv på den. Vi ska flika in, vi har snackat aktier i flera dagar och vi gör ju det varje dag, men företagsobligationer vi var intresserade redan innan kriget eftersom det snackas om kanske en överhettning och en del smällar, ja, inte inom krediter men inom private credit. Men hur har liksom kreditmarknaden reagerat på krigsutbrottet och volatiliteten så här långt? Jag skulle säga att det har varit ganska avvaktande den här veckan. Många har suttit lite lugnt i båten och se hur det här ska utveckla sig. Så vi hade ju lite mandat som annonserades i fredags som skulle komma ut och gå och live då prissättas nya obligationer. Det sattes på paus i måndags och sen så har några av dem nu kommit ut då tisdag och även idag. En viss förändring ändå i riskpremien. Här tittar vi på det bättre segmentet inom högavkastande, alltså high yield i Europa, eller hur? Och när kurvan går upp så är man lite orolig och vill ha mer betalt för att ta risk. Precis. Så det här är då crossovern, så en korg av 5-åriga obligationer i Europa då. Och där ser vi att det har tickat upp lite då senaste dagarna, men det är ju inte alls i närheten av den där spiken vi hade i april förra året med Liberation Day, så att det är ändå ganska moderat hittills. Och hur ser det ut bland företagsobligationerna? Det här är ju delvis företagsobligationer, men det är just high yield-sidan. Och på investment grade-sidan har man ju också sett lite isärspreadning. Men där påverkas ju också lite mer av att räntorna generellt har gått upp eftersom de har en lägre riskpremie, så slår räntorna lite mer där när de stiger. Vi tar båda på pulsen på räntesidan. Jag vill höra mer från dig. Några reflektioner från dig att liksom marknadsräntorna, statspapperna har tickat uppåt och inte neråt, och vi har sett. Ja, och där tvistade lärde om orsakerna, men framförallt den amerikanska 10-åringen har ju stigit här sedan i måndags. Men det är väl lite mer tveksamt om det beror bara på kriget generellt, eller normalt sett så borde ju räntorna ha gått ner i sådana fall eftersom 10-åringen i USA är en säker hamn. Men det kom ju ett inköpschefsindex i USA i måndags som visade att PPI-komponenten, det vill säga producentpriserna, steg mycket mer än förväntat. Och det satte ju fart på den där 10-åringen då, framförallt under måndagen och igår. Så det är väl en kombination, och sen resten av världens statsobligationsmarknader tar ju hinten liksom vad den amerikanska 10-åringen gör. Så det är väl kanske lite det som ligger bakom. Det blir intressant att se med hur konflikten utvecklas, framförallt på energisidan och därmed också inflationsförutsättningarna framöver. Tomahawk-missiler är inte gratis, har jag lärt mig, så statsskulden kanske får ticka upp ytterligare lite i USA, vad vet jag. Okej, när marknadsräntan, statspappersräntan går upp, bryr ner på kreditsidan. I Sverige är mycket flytande och hänger med. Kan du expandera lite på din ränteförändrings
resonemang. Men det är ju framförallt de obligationerna som har då fast kupong och även lång löptid som påverkas allra mest. Då går ju priset på dem ner när räntor stiger helt enkelt. Mindre attraktivt att jämföra. Ja, precis. Och yielden måste öka då. Så det har vi ju sett effekter på, absolut. Men det märks inte så mycket på nordisk high yield eftersom att det är mycket rörlig ränta då. Så då har man ett litet skydd i räntekomponenten. Och, vi har ju pratat lite om aktier och VIX var du inne på tidigare. Det har ju inte rört sig så jättemycket. Alltså, hur oroligt tycker du att det är? Blev lite förvånad faktiskt efter helgens nyheter då om mer eller mindre fullskaligt krig i Mellanöstern. Liksom, att volatiliteten skulle kanske hoppa upp lite mer än vad det faktiskt har gjort. Och det ser vi väl här i grafen också med VIX som är volatilitetsindex på S&P 500 och sen MOVE som är motsvarande index då för amerikanska obligationer. Och det har ökat, men precis som du noterade där med iTrax och Liberation Day var ju en betydligt större händelse i marknaden utifrån ett volatilitetsperspektiv. Den är hög, eller jag ska inte säga att det är högt, men det är högre. Men det är ju inte uppseendeväckande, så man får ju inte riktigt de där panikvibbarna som det kanske var under början av april. Men om vi kastar på nästa graf då och tittar på liksom tillgångslagen mer generellt. Hur tänker du? Att aktier liksom tar en liten faceplant här, det är inte så konstigt. Det är ju dramatiska rubriker och det är ju en ganska så snabb marknad. Dock, både svenska och globala aktier ligger ju trots allt plus i år. Så att, vi får väl se hur det utvecklas. Men det är klart, när en sån här stor händelse inträffar, då börjar vi ju titta på allt oavsett vad det är på marknaden. Det sätts ju liksom i det rastret eller filtret att hur påverkar Iran? Och risk-off innebär ju att de flesta tillgångslag, liksom, framförallt de riskfyllda, tar en initialsmäll. Och det var inte annorlunda den här gången. Lite svårt att se vad som är vad i den här grafen, men svenska aktier i gult har det gått bäst och nu har de plötsligt gått sämst. Vi har diverse krediter i lite mildare nedgångar. Ganska rimlig allmän dynamik ändå, eller vad ska vi säga? Absolut. Det är klart, om riskviljan går ner så ska ju allt påverkas lite, men i olika tydlig grad. Så det är ju rimligt. Vi har ett nyhetsflöde också. Lime tyckte jag var intressant, var upp 7% när vi skrev det här manuset, eller hur Nicke? Och även nu, de har ju presenterat nya mål. Det här är ett bolag som ju både har småbolags men också AI slaktats på börsen. Kapitalmarknadsdagen, den börjar klockan 4. Sen så har vi fått besked från Nasdaq att handelsstoppade och krisande Interlego ska avnoteras, det här då på grund av allvarliga överträdelser av regelverk. Bolagets ordförande kallar det här beslutet ganska så väntat. Och så har ju Traton rapporterat, man meddelar att man kommer att öka produktionskapaciteten i Europa och återanställa vissa av de anställda som varslades om uppsägning under förra året. Mycket fokus på guidningen som var åt det svagare hållet. Lasse Lundgren, aktieansvar, var med tidigare i morse. Siffrorna som sådan är väl lite lätta kanske. Helt okej ska man väl säga. Nu kom de ut i januari redan och sa ungefär hur det skulle bli. Och då sa de att det skulle bli som förväntat. Det kom in lite bättre på resultatnivå. Det som kanske är besvikelsen är ju då guidningen framför allt. Sales är väl lite light och framförallt marginalen. Hela den intervjun förstås på efn.se. I eftermiddag också ett snack med Limes vd från kapitalmarknadsdagen, så häng med oss. Noterade att Kia, ett bilbolag vi kanske inte pratar jättemycket om, backade 14% i natt. Det var ju en väldigt sur natt på Sydkoreas börs i största allmänhet. Micke, jag vet att du inte gillar att snacka specifika bolag, men du är ju också en bilnörd av stora mått. Har du någon reflektion här? Ja, på grafen jag skickade dig här tidigare idag på kursutvecklingen på Kia och Hyundai då, som bilarna är de samma men det är lite olika företag. Det är komplicerat. Det har ju varit en vansinnig uppgång i Sydkorea och även efter nattens då nedgång för båda de här två så ligger de ju fortfarande upp någonstans mellan 50 och 100%. Så att jag får dra till med klyschan vinsthemtagningar i Sydkorea.
tycker jag att vinstuntag. Jag tycker mycket av det som har gått starkt har gått dåligt i den här turbulensen, så det kanske inte är så konstigt. Allra sist noterar vi att bilförsäljningen för Volvo Cars sjönk med 10% i december till februari jämfört med ett år sedan. Jag ska inte prata om bilar så mycket mer, men Madeleine, konsumtion och konjunktur i allmänhet är en intressant fråga för både aktier och krediter. Vi har snackat mycket om att det ska vända upp. Det känns som att ett tredje världskrig skulle kunna bli lite av en festbroms, som man får uttrycka med raljant. Eller att det här kan på riktigt skapa en legitim oro bland konsumenter i Sverige. Någon tanke kring det? Ja, men det är ju intressant att det finns ju liksom faktiska implikationer på det som händer nu som påverkar siffror liksom direkt. Men sen är det också det psykologiska. När man som konsument ser rubriker om ökad inflation, ökade bensinpriser, ökade elpriser och man kanske ser värdet på sina fonder och aktier minska kraftigt. Då. Man kanske inte är jättesugen på att gå ut och konsumera i det läget utan drar plånboken åt sig lite grann. Så att, vi får ju se lite vad det blir för följdeffekter på det också. Vi har ju väntat på den här konsumtionscomebacken så att det vore ju roligt om den fick komma 2026. Får vänta lite till. Reflektion? Ja, man hoppas ju, var det 4:e året i rad nu vi hade hoppats på att Sverige skulle ta fart liksom, och så kommer det här. Det kan vi ju såklart inte styra över. Men jag håller ju helt med att just den här psykologiska aspekten när det är oroligt, det är ju inte då du fattar liksom de här avgörande konsumtionsbesluten. Du skjuter ju gärna upp det. Dock så kan man ju också flika in att det är ju avhängigt hur länge den här konflikten pågår. Och det scenarioanalysen just nu, den är ju ganska bred på den frågan, men det kan ju finnas ett eller två scenarier där den faktiskt avslutas. Då som Trump var ute här för några dagar sedan eller någon dag sedan och sa att max 4 veckor. Kanske extra intressant för kreditmarknaden. Aktiemarknaden är väldigt snabb att reagera. Vi pratar ofta om att kreditmarknaden tar det lite lugnare, men lång osäkerhet förstås kommer ju märkas även där i sig. Absolut, det påverkar ju tillväxt och inflation och allting så att det är ju inte oberört på lång sikt, verkligen inte. Jag funderar lite på oljepriset också som vi har pratat mycket om. Det rör sig inte så jättemycket idag men ligger runt $82 fatet, närmar sig $83 fatet. Narrativet innan helgen var ju kanske att vi liksom var på väg mer åt en deflationistisk tendens och nu så närmar vi oss inflation igen. Hur länge behöver det här pågå för att det ska få en effekt på inflationen? Ja, svårt att säga, men pratar vi månader då kommer det ju förmodligen att liksom fida in i både inflationsförväntningar och faktiska inflationstal. Man får ju komma ihåg att oljenotan för världen, den har ju blivit kanske $1 miljard dyrare per dag. Och det är ju likviditet som liksom dras ifrån marknaden då. De pengarna behövs för att köpa energi som är dyrare. Och sen också i förlängningen så Europa sitter väl lite skrynkligare till där då eftersom vi på den fossila sidan importerar det mesta av energin. USA är ju energioberoende och lite samma scenario för Asien då som för Europa, att man importerar väldigt mycket. Så där kanske effekterna då både dels tillväxtmässigt och inflationsmässigt blir något större. Men det kräver ju då att det här scenariot fortsätter att vara som det är nu. Att Hormuzsundet då är stängt. Och vad får det här för effekt på räntorna? Återigen ser marknaden ett utfall då med högre inflation framöver, så det är ju klart att trycket blir ju inte neråt på räntorna i ett sådant scenario. Så att då har vi väl kanske lite högre långräntor framför oss. Vi har en bild som visar just synen på sänkningscykeln ifrån både Fed och ECB. Det verkar som att man räknar med mindre lättnader, inte stigande räntor. Inte riktigt rätt bild. Där har vi den. Jag satte en sensationalistisk rubrik också på den här bilden för att få tittaren att vakna. Vill du resonera kort? Vi har berört det tidigare, men några tankar om ränterisken här?
Nej, men vi har ju absolut sett den här oron för inflation de senaste dagarna och svängt lite i synen på centralbankerna. Så lite färre förväntade räntesänkningar från Fed har ju prisats om. Och i Sverige har det ju svängt lite från att i början på året förväntar sig ganska stabil styrränta till i februari ökad sannolikhet för sänkning. Men nu har vi gått tillbaka lite till att kanske inte blir någon sänkning. Och i ECB verkar det ju ligga ganska stabilt, inte så stora sänkningsförväntningar. Micke, du som en bred tillgångsallokerare, gör det här aktier mindre attraktivt som tillgångslag tycker du? Ja, jag skulle säga att båda obligationer och aktier är alltid attraktiva, åtminstone på lång sikt. Sen kortsiktigt så har de ju en tendens att svänga lite grann. Men nej, jag håller ju med i analysen att återigen från Fed, där fanns det ju en förväntan om kanske lite drygt 2 sänkningar. Så de har ju en större buffert att ta av om det här risken eller scenariot skulle fortsätta. ECB var ju i princip 0 och Riksbanken har väl legat ungefär som ECB där. Och det gör ju att Europa utifrån ett tillväxtperspektiv, om de skulle tvingas höja räntan, kanske ligger lite tuffare till än USA då, som kanske går från förväntade 2 sänkningar till 0. Så att det är väl det, men återigen. Men du får inte säga att man alltid ska äga aktier och obligationer. Jag vill ha en konkret... Förändrar du allokeringsvikten på något sätt eller är det för tidigt att göra det? För det är ju ett svar. Nej, det är en bra fråga och i nuläget för tidigt. Återigen, vi är 2 eller 3 dagar in i den här konflikten och det är mycket som kan hända. Och jag tror att det är en miljö, som jag sa tidigare, som är väldigt lätt att gå fel i. Madeleine, vad säger du i det här läget? Är det för tidigt att göra några förändringar i det du... De vill alltid att man ska ha krediter. Ja, absolut. Nej, men det kan ju, om vissa fonder får större utflöden så kan det skapa väldigt intressanta köplägen. Men vi har inte riktigt sett det än, så att jag skulle också säga att det är lite för tidigt att dra några stora slutsatser än så länge. Funderar du på att öka kontantandelen i din fond? Jag antar att man kan göra det genom att vara lite passiv och ta de kuponger som ramlar in och ligga lite mer cash. Det är ett alternativ i det här läget. Ja, jag sitter gärna på bra med kassa nu för att se vad det kan bli för spännande lägen här. Men det jag också tycker är spännande, för vi är ju väldigt tidigt in. Vi hade ju oroligheter redan i somras i Iran och med Israel och USA. Jag tycker att det här är lite spännande att se vart vi befann oss då versus vart vi befinner oss nu. Där egentligen oljepriset är högre förvisso, men aktier har fortsatt takta på bra medan räntorna är lägre än vad de var då. Ja, nej, det har ju varit en period då sen eller rond 1 i den här historien, juni förra året, att de flesta tillgångslag har ju haft en fantastisk period. Sen sammanföljer det också med återhämtningen efter Liberation Day. Så det är inte bara kriget i sig som har att marknaderna slutar bry sig om det. Men det som skiljer den här gången då, återigen 2 eller 3 dagar in i konflikten, är ju då det här med att räntorna faktiskt har stigit. Normalt sett i ett krigsscenario så brukar ju den amerikanska 10-åringen då sjunka. Men det kanske beror på delvis andra orsaker än bara kriget då. Jag kan tillägga att Bitcoin är upp 6,7%, Stockholmsbörsen är upp 1,4%. Jag tänkte vi ska avrunda samtalet med en liten recap innan det här krigsutbrotten, innan den här dramatiska helgen. Hur ska vi summera kreditåret 2026? Vi har haft förväntan om att det ska komma mycket emissioner och mycket nya affärer, men det har varit lite dämpat ändå redan innan veckoslutet. Är det en korrekt snabb beskrivning? Ja, man kan väl säga att många förvaltare gick in i året med stabila kassor och mycket pengar att sätta i arbete. Och sen har den trenden egentligen fortsatt lite här i början på året. Så både vi och mäklare och marknader förväntade sig väldigt mycket nya obligationer då, som skulle tillföras utbudet. Men det har inte riktigt kommit. Investment grade var ganska starkt i januari och sen har avtagit lite. Och på high yield-sidan har vi sett
en del emissioner, men det har varit väldigt splittrat. Så antingen de här favoriterna som alla vill ha, som prisar jättetajt, eller betydligt mer högrisk-case då. Som ibland har kunnat sättas på marknaden med lite förändringar i villkor, men ibland har de också fått nej då. Även om det finns kapital så har marknaden sagt nej. Så lite blandad kvalitet låter det som. Ja, lite K-format sådär. Antingen eller. Men jag gläds åt att marknaden är nykter. Kreditmarknaden har ju haft stora inflöden. Man skulle kunna tro att man köper allt som sätts på obligationsmarknaden, men så har det alltså inte varit. Nej, det har ändå funnits en sundhet där att allt går inte att sätta till vilket pris som helst. Börslunch har inte heller något pris. Det är gratis, det är kunskapsspridande och riktigt, riktigt trevligt tycker jag själv i alla fall. Tack för att du tittat. Vi ses igen imorgon klockan 11:45. Ha det gott! Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.